2104. Ja, wir sind da mit zwei Dezimaler. Wir tar Rooten ur 3. So for wie Rooten ur 3. So for wie 1,73. Zwei Dezimaler ska vi göra. Så 1,73 skriver vi där bredvid. Är lika med 1,73. Well, naturligtvis det är negativ också, men kanske det är ingen betydelse just nu. Vad blir det? 30. Roten ur 30. 5,48 skriver vi där också. Med annan far är lika med 5,48. Och den tredje blir 300. Roten ur 300. 17,32 ska det vara. Är lika med 17,32. Den är klart.